Välkomna till dagens tanke, Equmeniakyrkan Vasa, Martin Lindé. Nästa vecka har vi presidentval i USA. Och mina tankar är lite runt den processen. I veckobrevet den här veckan så skriver jag lite om vad det gör med en kyrka som stödjer makten. Vilken trovärdighet får en sån kyrka? Nu vill jag reflektera lite över demokratin i USA. USA sägs ju vara världens största demokrati. Men vad betyder det? Aftonbladet har haft lite artiklar om demokratin i USA. Nu vet vi att Aftonbladet är en vänstertidning och Trump-administrationen är ju höger. Men ändå också är det intressant att läsa vad Aftonbladet säger. USA är väldigt bra på att hindra människor från att utnyttja sin rösträtt. Man har pratat och träffat en kvinna som heter Monica Rodriguez, som arbetar för en organisation som vill hjälpa människor att rösta. För det första så måste man registrera sig för att få rösta. En månad innan, till exempel i Florida, annars så får du inte rösta. Och det här är ett problem för framförallt fattiga minoriteter att få det här att fungera. I fattiga områden så är det oftast långt mellan vallokalerna. Det kan vara timslånga köer. Och nu så avskaffade Högsta domstolen förbud mot att stänga vallokaler utan tillstånd. Vilket också gör det svårare för fattiga att rösta. Om man vill poströsta eller förtidsrösta så måste man ange särskilda skäl för detta. Och det kan också vara så att röstade du inte förra valet så kastas du automatiskt ut från röstlängden och får inte rösta detta valet om du inte på nytt anmäler dig. Och så det här med elektorsröster. Man har ju inte direktval utan man röstar på elektorer som sedan väljer presidenten. Och det här gjorde då att Hillary Clinton exempelvis förra valet hade 3 miljoner fler röster, men Trump vinner slutänden ändå. Till detta så är i olika stater så har man bestämmelser om att har du suttit i fängelse, är du straffad, så får du inte rösta. Då förlorar du automatiskt din rösträtt. Så är det i vissa stater. I andra stater så får tillbaka rösträtten och till och med har man fått rösta i fängelset. Men Florida återigen då, där är det så att är du straffad så får du inte rösta. Då hade man för 2 år sedan en folkomröstning där 2/3 av invånarna röstade för att ex-fångar skulle få tillbaka sin rösträtt. Och det handlar om 1,4 miljoner straffade. Men guvernören, han försöker hindra detta. Bland annat att man måste betala sina böter och rättegångsavgifter. Men det är inte alltid man kan få fram den summan. Och då får man inte rösta. Så det här att rösta är inte självklart i världens största demokrati. Framförallt inte för människorna i marginalen. Minoriteter och fattiga. Hur tänker man när man bygger upp ett sånt här system? Är det så att medlen helgar ändamålen? Alltså du har ett gott mål, ett gott ändamål. Och då får du ha olika medel, mer eller mindre tvivelaktiga, för att nå detta mål. Och målet är ju gott, det är att mitt parti, att min president ska vinna. Och då tummar man lite på hur
rösträtten ser ut. Man tummar lite på vilka som får rösta. Då tänker jag på mig själv. Vilka medel använder jag, skyller jag på för att nå mina mål, mina goda ändamål? Och i förlängningen, vilket mål har jag i mitt liv? Vad är mitt främsta mål? Vart strävar jag med mitt liv? Johannes Döparen, kommer ni ihåg? Den här märkliga profeten som lever i öknen av honung och som trädde fram inför Israel för att bereda vägen åt Jesus. När Jesus kommer och folket samlas kring honom så säger han, det är helt okej. Okay. Alltså jag är brudgummens vän och jag gläder mig när brudgummen kommer. Det är så det ska vara. Han ska bli större och jag ska bli mindre. Det är Johannes mål. Att lyfta Jesus, att själv komma i skymundan. Jesus själv, när han kämpar sista natten, om han ska gå till korset, om han ska följa Faderns vilja, så är ju hans bön, ske inte min vilja, utan ske din, far. Pappa, låt din vilja ske och inte min. Och när han lär lärjungarna att bedja, så lär han oss just att be så. Låt din vilja ske. Pappa i himlen, låt din vilja ske och inte min. Paulus, missionären, han skriver till församlingen i Korint om sina vedermöder. Och så här säger han i 12 kapitlet i andra Korintierbrevet. Jag läser från vers 9. Han har ju haft problem med någonting. Gud har prövat honom och han har bett om att Gud ska ta bort den här prövningen. Men Gud svarar, min nåd är allt du behöver. Jag i svagheten blir kraften störst. Därför, säger Paulus till korintierna och till dig och mig, därför vill jag helst skryta med min svaghet, så att Kristi kraft kan omsluta mig. Jag gläds åt svaghet, förolämpningar, svårigheter, förföljelse och nöd, när det är för Kristi skull. Ty när jag är svag, då är jag stark. Målet för Johannes, för Jesus, för Paulus. Det är inte att min vilja, min väg, mina idéer, mina projekt ska segra. Utan det är att Guds vilja, Guds plan ska segra. Att Jesus ska upphöjas och bli större. Målet. Att jag ska bli mindre, osynlig, svag. För att Jesus ska bli synlig, stor och stark. Medlen helgar ändamålet. Om nu målet är att Jesus ska bli större och jag ska bli mindre. Vilka medel använder jag då i mitt liv? För att nå detta mål. Amen.